Oj! Apua! Flera bränder i Sundsvall, polisen misstänker mordbrand. Men på biltvätten i Torpshammar i Ånge kommun flödar arbetsglädjen. Där har de tre anställda idag fått veta att framtiden för deras del är räddad. Idag kom glädjebeskedet. Biltvätten i Torpshammar räddas av Ånge kommun. Här jobbar tre anställda med att tvätta bland annat hemtjänstens bilar. Och så här säger Rickard om beskedet idag. Det är bra. 20 bilar i månaden hinner Rickard, Leif och KG med. Och allt registreras av Leif i datorn. Du, tack så mycket för den här intervjun. Det var jättetrevligt att prata med dig. Tack så mycket. Du, ja, du kan ju gå och ta en kaffe om du vill. Eller vad ni ska göra. Du ska fika snart, var det så? No. Jajamän. Okay. Sådär, ja. Mm. That's it. Ta micken. Du vet min moster, hon som jobbar på biblioteket i Kvissleby. Ja. Hon säger att det är spökar där. Vadå spökar? På biblioteket? Jag tänkte att vi har ganska mycket tid över. Klockan är bara 3:30 och vi kan ju åka dit och prata med dem i alla fall. Hon svär på att det är någonting som händer där och det är tydligen fler som kan intyga det och... Vi kan åka dit och kolla. Alltså jag är jätteledsen Omar, men jag måste åka och fota den här jävla nedbrunna stugan. Men skit i den. De där bilderna kommer gå bort ändå. Det där reportaget kommer inte bli någonting av med. Såvida det inte är ett pyromandåd. Exakt. Om jag struntar i att åka den här enda gång så kommer det vara världens katastrof när det visar sig vara toppenheten ikväll. Precis vad jag behöver för att få bättre cred. Nej, tack. Jag kan spöken för det göra själv. 2 timmar. Det är allt jag begär. Ät dina tröda tuttar nu.
Hallå. Hallå, det är jag. Har det gått bra? Ja. Jättebra. Du måste komma hit, nu. Vad var då? Var är det någonstans? Ta med kameran och kom hit till Kvissleby. Det är öppet här till klockan 21. Vi har verkligen någonting på gång. Skynda dig. Fan tar det om du driver med mig. Jag har aldrig varit mer seriös. Kom hit. Men säg ingenting till de andra, för det här är våran grej, okej? Okej. Jag åker till tv-huset och lämnar det jag tagit idag, sen kommer jag. I love you. Hej då. Hej då. Det är kanske ett oinbjudet spöke vi har här på biblioteket i Kvissleby. Vem vet? Nej, det var inte så bra det heller. Det var bara krystat och eländigt. Säg ingenting. Se bara lite mysko ut och ta fram boken. Okej. Hej. Jag befinner mig på biblioteket i Opalen i Kvissleby. Vad var det som hände den där gången då du såg spöket? Jag såg inte spöket, utan det var mer en känsla. Det blev iskallt och så drog något mörkt förbi där nere. Där nere finns... vårt bokmagasin. Spännande. Tack. Tack. Då får jag fråga dig, har du sett något spöke här i lokalerna? Nej, men vissa påstår det, men jag är lite skeptisk. Men vi kan ju gå ner och kolla. Gärna. Då ska vi se om han visar sig för oss. Följ med. Det är alltså här mystiska saker har hänt. En plötslig känsla av en kylig vind som drar genom rummet. Konstiga ljud. En undflyende skugga. Jag tror minsann att det känns som att det börjar bli lite kallt här nu. Jag kan vara lite mer seriös också. Ja. Det får inte bli för löjligt. Nej, okej. Okay. Jag tyckte hon verkade ganska skrämd där uppe. Ja, okej. Okay. Mm. Är du med? Okej. Okay. Och så var det där med känslan. Den obehagliga känslan som så många erfarit när de har varit här nere. En känsla av kyla och att en mörk skugga har dragit förbi. Vart fan är ljuset någonstans? Ja, nu ser jag det. Där. En röd prick. Jag ser det inte vart. Ja, men där borta. Pekar du nu, Mary? Håll käften. Vad
Kom nu. Nej, men vänta, vänta. Ersättning för utförd jordfästelse av sjömatros Matti Hall. Ett fickur i silver ur dödsboet Matti Hall. Emottaget 23 december 1921, polisuppsägningsman Bror Jönsson. Kom och kolla på det här, Omar. Vad? Det är rätt intressant. Här står det om en sjöman som dog här i Kvissleby på 20-talet. Här är en lista på hans kvarlåtenskap. 675 finska mark. $1 sedel, $5 i guld. 10 svenska kronor. Och ett fickur i silver. Det var väl det som polisen fick för att begrava honom. Här står det inga arvvingar. Undrar vem som fick alla stålar. De gick ju till begravningen. Och inte mycket till begravning om han inte hade någon familj. Han blev 42 år och han var amerikansk medborgare men född i Finland. Kan vi återgå till jobbet nu? Vet du, kära kollega, jag har tagit reda på en hel del om det här huset. Denna funkispärla. Opal. Vänta lite. Vet du vad som fanns här innan det här skrället byggdes? Här låg nämligen polishuset och finkan. Det kanske är en gammal brottsling som går igen. Eller en övernitisk poliskonstapel som är här för att skipa rättvisa bortom graven! Skoja på, men det kanske ligger någonting i det. Ja. Nej, men den här matrosen, han dog i arresten. Här står det att han omhändertagits från en båt på grund av ett handgemäng. Att han fått mat och tobak i arresten. Tänt eld på sängkläderna och dött av koloxidförgiftning. Mm, där ser du hur farligt det är med sängrökning. Du menar alltså att det var här, precis här han dog? Vem vet? Men ta det lugnt! Ta det lugnt! Vänta, jag kom på en sak. Vad fin du är. Jag kan se dig. Fan, vad håller du på med? Du, sluta. Skärp dig. Omar. Jag skojar inte nu. Men jag tror vi har sällskap. Vaktmästaren! Lugna ner dig. Vaktmästaren, är det du? Ha det lugnt. Kan du få igång lyset, är du snäll? Omar, jag kan se dig. Jag filmar med night vision. Och jag såg någon annan bakom dig. Ja, men ta det lugnt nu. Vem var det? Shit! Vaktmästaren! Ta det lugnt! Gå och sätt på lyset. Det är du som ser. Men var är det någonstans? Det ska vara en röd lysknapp någonstans. Du får gå runt och leta. Men jag kan inte se det någonstans. Omar. Säg någonting så att du vet vad du är. Omar, snälla, säg något. Okej? Okej. Okej, det är inte roligt. Omar. Omar, snälla, säg något. Omar. Okej.
Healing by the leg in the running, bowling, healing by the leg in the running, bowling, early.